Sverige försvars solbrallan naturligtvis. Använder man Öster borta som har ambitionen upp i allsvenskan och har många duktiga spelare, så kände vi att det var den rätta taktiken att ligga och hoppas på omställningar och försöka kontra in någonting. Jag tycker vi försvarar oss bra. Det gör vi väldigt bra. Vi är aggressiva och som jag pratat om. Sen har vi ju en sämre period i slutet av första halvlek där vi har väldigt jobbigt att försvara oss. Kommer längre och längre ner med laget och är rejält tillbakapressade. Så att det var skönt med halvtid där. Sen tycker jag vi kommer ut i andra och får vi upp positionen på ett bättre sätt och får bättre tryck på oss för att vinna boll i bättre positioner centralt, och vi skapar också några chanser. Jag tänker framförallt på Solberg när han bryter in från höger två gånger och skjuter. Jag hade också några halvlägen när vi inte riktigt får till det på slutet, men det kändes ganska bra i andra halvlek tycker jag. Så jag, på det sättet vi genomför matchen idag är jag jättenöjd med. Så det är en stor års till grabbarna.